Hör ni, mor Shishi, här ska ni få en tårtbit extra med er hem idag. Bara för att ni var så snälla och hjälpte mig att duka idag. Tack snälla, tant Minet. Tusen, tusen tack. Tusen, tusen, tusen. Tusen stopp ett tag, va? Ska de två ha mer än jag? Ja, där ser du, Hubert Filemon. Det lönar sig att vara snäll. Vadå? Lönar sig? Ha? Ja, just det, just det. Ser du, Hubert Filemon. Just det, det är inte tu tal om annat. Att vara precis så snäll mot andra som du vill att de ska vara mot dig. Låt mig ta ett exempel ur levande livet. Man ser en hundralapp på gatan någon dag, och en späck och peng är slut, och en hundring vore bra. Vad gör man? Ja, ja, vad gör man? Ja, ja, jag undrar, vad gör man då? Ska jag tala av? Alla rackarungar, lyssna här. Man tar upp hundralappen, springer iväg som en förpepprad blådåre till närmaste leksaksaffär. Och så köper man bilar, byggsatser, radiostyrda båtar. Blir det någonting över så köper man snask. Man köper godis, lakrits, lotter, sega höns. Gick ni på den enkla, va? Nej, man tar portmonnän med 100 kronor sedeln i, går till farbror polisen, lämnar den på disken och säger: jag har hittat den här, det är någon som har tappat den. Vill ni vara vänlig och se till så att den kommer tillbaka till ägaren? Mm? Ja. Det lönar sig att vara snäll, även mot dem man inte känner. Som inte alls är min, och ingen såg när jag gjorde det, men på golvet finns trasigt porslin. Vad gör jag? Ja, vad gör jag? Ja, vad gör jag då? Enkelt, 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 busungar. Lektion nummer 2. Man tar resten av den gamla porslinspottan, eller vad det är man har slagit i golvet, in med skrotet under soffan. Eller man pekar på någon som inte alls har med det hela att göra. Man skyller den från sig. Det är lätt, man säger det är den, han, hon, den eller den som har gjort det. Inte jag. Nej. Rackarns också, var det fel igen? Ja, nej. Så här gör man naturligtvis. Man tar resten av den gamla porslinsvasen, går till den som äger den och säger: det är jag som har strömt den här, ursäkta så mycket, jag ska inte göra om det. Det lönar sig att vara snäll, även mot dem man inte känner. Inte luras och filuras från morgon och till kväll. Känner inte luras och filuras från morgon och till
vänner, jag också. Så därför va, så ska jag sluta att busa och så ska jag vara snäll. För det är mycket roligare att vara snäll, eller hur va? Tycker ni inte det? Ja, det var bra.